Gobbel gobbel. För det jag har stått en present här också. Han springer för alltid. Vad skor? Stå still nu så kommer han springa för alltid. Jag vill gosa med honom. Gobbel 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 gobbel. Håll. Slippery motherfucker. Hur ska vi komma ur det här så? Det är din mat. Va? Finns i Kina. Men är du för att göra mat åt mig? Gör mat. Finns i Kina. Jag har gjort mat, det finns i Kina. Nej. Nå, fanns det så midi stu här också. Jag går ut då. Så här. Tror du den... Ja, undrar det. Jag hade kunnat komma ut när vi står i dörren liksom. Nej. Om inte tränger sig förbi såklart. Men jag behöver bara hoppas att den inte gör det. Vi försöker hålla kvar den här så länge som möjligt. Men jag tror han kommer typ efter en natt till spanet. Ja, så får vi se. Skulle det vara kul om den... Upps, nu såg jag mig inte för. Det kan bli vårt lilla husdjur där. Det var inte det jag trodde att vi skulle hamna väggarna till. Ja, att hålla inne saker. Nu ska han springa hem när det är kväll. Så nu bara står han mot väggen i panik. Ja. Det är djurplågeri det här. Nej, jag säger det. Du, vet du vad en grej jag har märkt? Nej. Träden håller på att tappa bladen. Jag har tänkt. Men nu får ni ju fan strukturera upp lite hur du lagrar saker. Det är bär hit och dit. Och ingen jävla ordning på något. Nej, jo, jag har jättebra ordning. Jag har trä än. Nej, i kylarna. Ja, det har jag ingen ordning alls. Jag vill bara lämna till mig det för att det är helst med en nuk där. Jag kommer slå ihjäl den här. Gobbel, gobbel. Det blir drumstick till middag. Vad säger du på den ljusen? Jag tror att det är en människa som har gjort den där ljuset. Ja. Du får verkligen ta del av den voice. Men du, om man inte dispanas, då kan man ju typ göra en inhägnad och sen så locka in massa sådana där och sen bara ha levande kött. Under vintern? Under vintern, ja. Det är som en sån här fiskar man släpper ner. De ska leva och hålla simma där och leva. Eller bara vilket boskap som helst. Fast det här är lite makabert. För det är som en inhägnad för kycklingar. Eller kalkoner menar jag, det är en kalkon så. Är det Thanksgiving snart? Men alltså det är en blandning av en kalkon och en påfågel tror jag. Jag har aldrig analyserat kallfågel. Det man hinner inte se dem så ofta. Vem är det som försöker logga in på mitt Apple ID hela tiden? Ja. Kommer upp att någon i Stockholm försöker logga in på det här på Lidl. Jag tror att det bara är typ min dator som ligger och skramlar. Försöker logga in eller något sånt. Skulle det kunna vara typ min telefon som klagar? Vad säger jag tog bort alla appar som var dina. Vadå? Men det var från min som den tjatade, men den gör inte det. Nej, men då var det. Hur är du sanitivvis? Dåligt. 125. Jag får plocka lite blommor. Åh! Oh! Jag har inte ens en nödfackla, Lidas! Tack! Kommer, kommer! Nu somnar han! Stik igen! Då tänder du! Fan. Stäng! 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 Nej, Lidas, stängde du inte! Varför stängde du inte dörren? Tändan! Det var klart att den sista såg... Det här tänkte jag inte på. Kom här nu. Hej då med dig. Vem planterade träd här? Så... Inte länge vi hade den där, vi stämpade. Perfekt, så gick jag in öppna dörren så här, så tyckte jag att jag sprang in först eller något. Jag vet inte. Men vi kan locka in en till. Du, det är en massa bär här som behöver vädras upp. Kött. Jonas.
poängen med Sanity. Jag vet inte ens vad du säger på grund av Skype. Jag får ingen Sanity av L. Jag hör fortfarande inte vad du säger på grund av Skype. Det är helt uselt nu. Jag vill byta till Steam. Men gå och lägg er! Linus, locka ut dem så jag kan... Tänd elden, tänd elden! Var är du någonstans? Det här var inte bra för min sanity. Stäng dörren. Håller dörrarna på att gå sönder? Tror inte det. Den där, den är ju lite trasig.